Utlandsjuridiken 2015. Vad händer? Ja, många svenska företag tror att de gör rätt. Och sen upptäcker de först när något går fel att de kanske inte hade så full koll på juridiken som de trodde. Det här är i och för sig inget nytt 2015. Det som är nytt är att det här håller på att förändras. Fram till ganska nyligen så har det varit så i Sverige att böter, skadestånd har varit ganska låga. Och myndigheter har accepterat approachen gör om, gör rätt. Inga problem. Vad händer nu 2015? Jo, vi har sett de senaste åren rekordböter, viten, till och med förbud för vissa typer av verksamheter. Konsumentverket har aldrig beslutat om så höga böter, upp till 8 miljoner kronor i ett visst fall. Ja, nu kanske ni tycker att jag håller på att skrämmas här, lite som en djävulens advokat. Och jag kan i och för sig vara väldigt jävlig ibland om det skulle vilja sig. Men just idag så lovar jag att det här är ingen skrämselpropaganda. Utan här är något som alla vi här som jobbar inom e-handel behöver ha lite koll på. Ja, mitt namn är Agnes Andersson Hammarstrand och till vardags arbetar jag som e-handelsadvokat. Tillsammans med en grupp kollegor så hjälper vi företag med all typ av e-handelsjuridik. Vid lansering givetvis. Men också när det handlar om företag som kanske inte tidigare haft en e-handelsadvokat inne och hjälpt dem. Se över sajt, villkor och varumärken så att man slipper dyra problem i efterhand. Ja, e-handelsjuridiken 2015. Vare sig vi vill det eller ej så händer det någonting nu. Den amerikanska skadeståndskulturen smyger sig sakta på. Och inte ens jag som advokat gillar det. Det har faktiskt aldrig hänt så mycket inom e-handelsjuridiken som just nu. Jo, e-handelsjuridiken. Som ni ser på den här bilden så är ju e-handelsjuridik så mycket mer än bara köpvillkor och distansavtalslagen. Som faktiskt många tror att det handlar om. Men just idag så måste jag ändå fokusera lite på just distansavtalslagen. För som många av er vet så fick vi en helt ny lag i somras, eller en omarbetad lag. Och den här nya distansavtalslagen innebar ganska stora förändringar. Ni som har varit med kanske minns att företag behövde se över sin sajt, sin beställningsprocess, sin information och också många av sina rutiner för att säkerställa att man gjorde rätt. Och inte bara vissa nya sanktioner kopplade till de här informationskraven utan också en hel del nya regler som förbud. Ett sådant exempel är förbud mot far i kryssade rutor. Eller det som vissa lite elakt vill kalla Ryanair-metoder. Det vill säga för att hindra att konsumenter skulle slippa, ni vet, beställa väskor och reseförsäkringar och sen inse att de inte visste vad de hade gjort. Men många sådana här nya regler kom i somras och då kanske ni undrar vad har hänt sen sist? Det är ju lite på sin plats att ta upp på en sån här föredrag. Finns det någon vägledning? Finns det någon praxis för er som kämpar med den här tolkningen? Det här vill inte riktigt vara med sig. Jo, det finns inte så mycket domstolspraxis tyvärr. Men det finns i vart fall en vägledning från EU som jag kan rekommendera er som vill titta i och läsa. Man kan slå upp där och få lite tips. Från EU-kommissionen hittar ni om ni googlar. Vad gör Allmänna reklamationsnämnden då? De har faktiskt inte gjort så mycket. De har bara fattat beslut i ett par fall. Men nu är man på gång, säger man. Innan midsommar så kommer det komma beslut i 5 principiellt viktiga frågor. Så det blir någonting till midsommarsnapsen för mig kanske att läsa. Men de här besluten i vart fall, de rör bland annat ångerrätt och värdeminskning som jag vet att en del av er har brottats med. De här nya reglerna om ångerrätt. Ja, det har ni säkert hört att man nu mer som konsument har rätt att ångra sitt köp oavsett om man skickar tillbaka varan skadad. Och
Som tur var då för er e-handlare så har man i vart fall infört en regel om värdeminskning, även om den inte är helt enkel. Och den här värdeminskningsregeln innebär ju då att man ska kunna dra av ett prisavdrag om varan har sjunkit i värde. Jag vet inte om ni har brottats med den här regeln, några av er. I så fall kan jag i alla fall glädja er med att ni inte är ensamma, för det är många som har gjort. Och lite vägledning får vi i den här EUs vägledning som jag nämnde innan. Kanske inte till eran glädje som e-handlare i alla fall. Det är bland annat väldigt, väldigt tydligt i de här reglerna att man måste, om varan har minskat i värde, då, om den har blivit förstörd till exempel, så måste man göra en bedömning utifrån vad värdet hade varit på second hand-marknaden och jämföra det med nypris. Och jag vet att många av er e-handlare säger att ja, men vadå second hand? Vi har ingen second hand-försäljning. För oss är värdeminskningen 100% så fort varan inte är i perfekt skick. Men det godtar man alltså inte, den invändningen, utan det ska vara en objektiv värdering. Vad är varan värd på öppna marknaden? Och så får man jämföra med det. På gott och på ont då. Sen så fanns det i alla fall ett par fall från Allmänna reklamationsnämnden. Inte så mycket vägledning, men det man i vart fall kan ta med sig från dem, det är hur viktigt det är som e-handlare att faktiskt skicka in bevisning om den här värdeminskningen. Annars så kan jag säga att risken är ganska stor att ARN kommer gå på konsumenten och dess tolkning. Och det behöver inte vara så avancerat. Det kanske är att ni googlar på Blocket och får reda på vad är värdet på marknaden när produkten är skadad. Och bara genom att skicka in den typen av bevisning så kan ni få ett bättre utfall. Så det kan vara ett tips. Ja, det var lite om distansavtalslagen, men nu till något helt, helt annat. Kunddatabaser, lojalitet och kundklubbar är ju allt viktigare för e-handlare. Och där finns det mycket att tänka på juridiskt, och gör man inte rätt så riskerar man i slutändan att man får radera hela sin kunddatabas. Det här är i och för sig inget nytt. Det är sånt här som regleras i PUL, personuppgiftslagen, som en del av er säkert har stött på. Men det som håller på att hända nu, det är att det finns en ny lag på gång. En ny personuppgiftslag. Och den är föreslagen att börja gälla om sådär 2,5 år. 2017. 2017 tänker ni, varför pratar hon om det här redan nu? Det verkar ju lite tidigt. Men det finns ett ganska bra skäl. Och det är det att idag så är min erfarenhet i vart fall att många svenska företag inte ens följer den nuvarande lagen. Och det vi kommer se här, det är en tuffare lag. Vilket innebär att ska man börja förbereda sig för den, ja då är 2,5 år ganska kort tid. Följa lagen förresten, varför ska man göra det? Innebär det några problem? Ja, det är en ganska relevant fråga faktiskt när man prioriterar bland resurser hos företag. Men i det här fallet så är det en väldigt relevant fråga. Därför att enligt det nya lagförslaget så kommer företag kunna få böter upp till 5% av sin omsättning. Ja, ni hörde rätt. 5%. Det är ganska mycket pengar. Vilket då gör att det faktiskt är hög tid att ta det här på allvar. Avslutningsvis så är det tyvärr då för e-handlarna inte bara EU som tar i med tuffare tag, utan även svenska marknadsföringsdomstolen har kommit med rekordviten, som till exempel här mot First Date. Där man såg att First Date hade inte helt juridiskt korrekt information på sin sajt. Och det här är något som vi har tidigare tyckt kanske inte är så där jätteallvarligt om man bryter mot. Men nu får man då helt plötsligt böter och vite om 1 miljon kronor för varje sånt här brott. Så om man ska sammanfatta då, ja, ni har säkert redan förstått vad mina slutsatser är om det här i den här skrämselpropagandan. Tuffare tag, ökat inflytande från EU och allt viktigare som företag att göra rätt i förväg. Så mitt tips till er då, om ni ska ta med er någonting härifrån, det är just att göra rätt i förväg och slippa dyra problem i efterhand. Ja, tack för mig. Tack.